0,03 matet odo. Temperaturen är 3 grader. Vad blir den så om den minskar med 5 grader? Så om vi har 3 grader nu, det skulle minska 5 grader. Alltså det blir minus då. Så den temperaturen blir, om här är 3, till exempel den här är 0, här någonstans här är 3 till exempel, och det skulle minska ju. Så det måste vara till vänster, på väg till vänster, så får vi negativ 2 grader.